Kommer. Men, what the fuck? Vad fan hände där? Hände? Kom in sen, Facebook. Det gick så här jättefort när jag skulle sikta på honom. Jag var fram och tillbaka så här skit. Oh! Oh! Hur? Nej. Assensen när du skjuter, den blir ashög av sig själv. Ja men alltså det var jätteskumt. Mm. Jag förstår. Jag siktade in och den bara i hyperfart.